Hej allesammans och välkommen till min vlogg. I förra avsnittet så pratade jag ju om att jag hade kommit in i skolan. Och det är första dagen idag. Datumen är den 6 juni. Och här är en slut. Och jag har börjat plugga. Jag vet inte om jag sa att i förra vloggen att jag skulle läsa till elevassistent. Och det gör jag nu. Och jag just nu så, lite komiskt egentligen, så läser jag till, eller om hälsa. Och psykisk hälsa och fysisk hälsa och social hälsa och emotionell hälsa och allting. Och då kommer jag till ett kapitel där den fysiska aktiviteten hänger samman med. Jag måste bara kolla lite hur det ser ut här. Så inga hör när jag pratar. Att den fysiska hälsa, alltså alla hälsor hänger samman med den fysiska aktiviteten. Och då tänker jag, ja men då, kan jag, då kanske jag skulle börja gå ut och gå. Och så nu är jag ute. Och typiskt så börjar det regna. Och vi har inte sådär jättemånga platser att stå på. Alltså gå på skogar och så här. Tänker jag mer på det som jag älskar. Men vi har rätt mycket vägar och sånt där. Och det är lite småtråkigt. Svårare att spela in vloggar och sånt där. Jag såg nu en människa som var ute på gatan bakom mig. Gludde in hit. Precis som pratar jag så högt. Men. Så att jag tänkte att jag skulle försöka förbättra min fysiska hälsa lite. Jag vill ju inte bli någon bodybuilder precis. Men. Må bättre och ha mer ork i kroppen. För jag märker ju att jag är väldigt trött. Och kanske ska ha dem så här istället. Och ja, det är inte så roligt. Men jag ska visa vår extremt stora skog vi har här. Så ni ska få se den. Om ni tittar här så gick jag därifrån. Det är inte långt alls. Det tar en minut att gå den biten. Och så ser det ut så här. Här går man ut, här är en slut. Och här, vi har mycket åkrar där jag bor. Jag bor ju i södra Skåne. Vänta, det kom någon där, men som, nej det tror jag. Jo, han ska nog gå in här. Så att så här ser det ut i alla fall. Och nu kommer jag ut i regnet igen. Det är ju inte ösregn, men det är ju duggregn. Sån där irriterande regn. Så att jag får börja gå lite. Så att jag återkommer. Här framme så är det en gammal fabrik. Jag tror de har gjort gummi, någon form av gummi här, eller om det är strumpix. Jag kommer inte ihåg ärligt talat. Den har stått så jättelänge. Så här är mer nu, det är ingen som arbetar på den. Men här är ju väldigt mycket folk som har sina saker här. Arbetare och hämtar saker. Och tittar man där så är det ett hus, eller sån här byggnad för där de sitter inne i. Och jag vet inte riktigt vad de gör här, om jag ska vara ärlig, men så ser det ut här. Ser så det inte kommer någon, nu gick det lite fort. Här är någon elgrej, väldigt trevligt. Ja, de här gatorna som är här, kullerstens, älskar jag. Jag tycker det är så fint. Det är mindre roligt om man har bil att köra på dem. Men så ser det ut i alla fall. Vi kommer snart till så ni kan se lite mer natur. Det här är ju inte sådär jätteroligt att se kanske. Kan jag tänka mig. Men vi är alldeles strax framme. Jag har aldrig varit så bekväm att prata med folk i närheten. Men jag tror inte de förstår svenska än, så det var inga problem. Vi ser här. Här är lite
Det är väldigt mycket gräs och ogräs och sånt. Vad ser ni där? Där är lite hus. Sen har vi faktiskt, jag var nog lite oärlig innan, vi har en liten miniskog till. Och jag tror här finns mer, bara det att vi får nog köra en bit. Vi har ju väldigt många fina skogar i närheten där jag bor, men man får som sagt ta bil. Men som sagt, det regnar, men jag ska inte låta det hindra mig och få en fysisk hälsa på topp. Inte på topp, är inte mitt mål i början, men i mitten någonstans. Gå ett trappsteg i taget, för jag tror inte att man ska stressa. Många passar att stressa kanske, men inte mig. Och ja. Men som sagt, alla är vi olika och jag känner hur mig bäst själv, och jag kan inte stressa med att må bra, utan jag får se det som en trappa uppåt. Jag ska nå toppen, men det får komma när det kommer. Nu kisar jag väldigt mycket med ögonen. Jag känner att det ser lite dumt ut om jag har solglasögon nu, men ja. Men som sagt, jag bara kollar om här är folk. Men det ska bli intressant att läsa, och nu som sagt så läser jag om hälsa. Jag var tvungen bara att stänga av för det kom en bil, och jag är rädd att billjudet kanske låter för mycket, men gud vad fin man är i håret då. So what? It's me. I am who I am. Right? Men jag tänker, oh gud, nu syns jag knappt inte. Men jag tänker att jag är snart hemma. Och ska försöka lägga upp den här videon. För jag ska ändå ta en matpaus. Jag har pluggat sedan 9:30 i morse. Och tog min promenad vid 11:30, 11:45. Jag känner att nu i början så vill jag inte stressa för mycket. För jag känner redan att jag har ont i nacken när jag sitter neråt och tittar i min laptop. Och jag tänker att i nästa avsnitt, så, eller nästa vlogg, så ska ni och kolla runt lite. Så ska ni få se boken jag läser. Jag vet inte fortfarande om man får visa författaren, men det kan väl vara coolt att göra det ändå, så att folk kan köpa boken och läsa om hälsopedagogik som jag läser. Det är väldigt intressant är det, och ska ni få se min laptop, och ni ska få se hur det ser ut på bordet där jag sitter. Än så länge sitter jag i köket. Så ser ni att det kisar med ögonen. Det är solljuset. Och ja. Men jag tänker att den här videon får vara så här. Det är inte så där jätteintressant kanske. Och se en natur som är så himla tråkig. Och se mig i regnkläder. Men jag tänker att jag avslutar här och ska fortsätta att lyssna på musik. Jag har mina hörlurar där. Lyssna på blandat. Jag måste också uppgradera Spotify så jag slipper den här reklam. Men ha det bra allihopa, så här ses vi snart igen.